Jag började i morse med att visa en massa fotspår som Gud har satt i universum för att vi ska veta att han finns. Och så, jag tror jag visar ungefär 8-9 exempel på underliga egenheter hos universum som inte kan förklaras vettigt på något annat sätt än att universum är skapat med en avsikt. Och det är bara 8 av ungefär ett 30-tal sådana exempel som jag har hittat. Och tillsammans så ger allt detta en fullständigt övertygande bild av att det finns ingen annan rimlig förklaring än att universum är skapat. Alltså Gud finns och han har en avsikt. Sen under det andra passet så pratar jag om mirakel. För de flesta kristna så är inte mirakel någon svårighet. Om Gud har skapat hela universum så kan det ju inte vara någon konst för honom att gå in och peta lite grann och göra en liten ändring. Men för teologer så är det ett förfärligt problem. Till min stora förvåning så fann jag för några tiotal år sedan att teologer tror inte på mirakel. Och tittar man på den bibelöversättningen som vi har, så har de avsiktligt, överallt där det har varit möjligt, så har de plockat bort mirakler och försökt förklara dem på andra sätt. Till exempel i skapelseberättelsen som jag ska prata om nu. Den är skriven så att den ska föra tankarna åt ett alldeles speciellt håll och absolut inte att det är något mirakulöst över den. Så jag visade under andra passet att nästan alla mirakler som finns beskrivna i Bibeln, nästan alla mirakler som jag eller någon jag känner har upplevt, strider inte mot några kända naturlagar. Bara det att det är väldigt ovanliga händelser som inträffar. Jag tar som exempel när Jerikos murar föll och när Israels folk gick genom Röda havet, eller för den delen jungfrufödsel som många har svårt med. Nu ska jag gå vidare till Bibelns skapelseberättelse. När det utsågs en ny ärkebiskop så ställdes bland annat frågan till dem: ger Jesus en sannare bild av Gud än vad Mohammed gör? Och ingen av dem, om de kandidaterna, gav något ordentligt svar på den frågan. De slingrade sig runt den och försökte komma undan. Vad jag ska visa nu är att Bibeln ger ett sannare svar än någon annan religion. Jag ägnade ungefär hela oktober månad förra året till att översätta de 8 första verserna i Bibeln. Om jag skulle försöka ge en så bra beskrivning som möjligt, så det bästa som vi vet idag om hur universum har kommit till. Om Bibeln skulle ha gett den bästa beskrivningen vi kan åstadkomma, då skulle Bibeln ha börjat så här. Nu ska vi se om jag hittar min pekare. Det är 3 uppsättningar av ekvationer. Om det är någon här som känner igen de ekvationerna, så kan jag i alla fall garantera att det inte är särskilt många. Så om Bibeln hade börjat så här skulle den ha varit fullständigt obegriplig. Vem skulle ha brytt sig om att läsa den då? I bästa fall skulle man ha trott att det här var någon sorts dekorationer och kanske behållit dem. Och kanske bilderna skulle ha förvanskats med tidens till oigenkännlighet. Men
Ingen skulle ha trott att det hade något med verkligheten att göra. Så Bibeln måste vara skriven på ett språk och på ett sätt så att den var begriplig redan när den skrevs för några tusen år sedan. Här är en grov översättning av det där. Den översta ekvationen kallas för Dirac-ekvationen. Den beskriver hur materia kommer till ur ingenting. Den andra uppsättningen här heter Maxwells ekvationer. Det beskriver hur ljus uppkommer, bland annat. Den tredje är Einsteins allmänna relativitetsteori. Den beskriver hur stjärnor och galaxer uppkommer. Men Bibeln börjar alltså inte så här. Om vi läser Bibel 2000 så står det: i begynnelsen skapade Gud himmel och jord. Hela den översättningen är gjord så att den ska föra tankarna till den gamla världsbilden som Israels folk hade för några tusen år sedan, som gick ut på att man hade jorden omsluten av hav. Överallt ihop var en kupa. Och så fanns luften. Och så fanns himlakropparna under den här kupan. Under jorden fanns dödsriket. Och sen fanns jordens fundament. Så tänkte sig israelerna. Och det var en ganska vanlig tanke. Ända fram till för ungefär 2500 år sedan, när man upptäckte att jorden är ett klot. Men i alla fall, den bilden försöker bibelöversättarna få oss att tänka på när vi läser Bibeln. Men att översätta från ett språk till ett annat, det är inte bara svårt. Det är i vissa stycken helt omöjligt. Den som översätter måste bestämma sig för vad ska texten handla om. Och det jag har hittat, eller anser mig ha hittat, och som jag kommer att visa att jag verkligen har hittat, det är att det finns ett dolt budskap i Bibeln. Och det är inget ett budskap som det är, alltså ett dolt budskap som inte har varit möjligt att förstå förrän nu, som har legat dolt i flera tusen år för att uppenbaras för oss. Och det där med dolda budskap i Bibeln är ingenting ovanligt. Bibeln innehåller själv beskrivningar av dolda budskap i Bibeln. Och här är ett exempel. I Matteus andra kapitel står det: i samband med att Jesu familj flyttade tillbaka från Egypten till Nasaret, det som sagt inom profeterna skulle uppfyllas: han ska kallas för Nazaré. Står ingenstans bland profeterna. Det är ingen profet som har sagt det. Däremot så har Jesaja skrivit: en gren ska växa upp ur Jishais avhuggna stam. Ett skott ska skjuta upp ur hans rot. Det här ordet som är översatt med skott, det heter neser på hebreiska. Men i den bibliska hebreiskan finns inga vokaler. Så att de bokstäverna som står där är NSR. Och Matteus, som var en skriftlärd, han kunde förstås sin bibel utantill och alla tänkbara tolkningar av det här, och insåg att om man byter ut de två ena i neser mot A-A-E så får man Nazaré. Där finns ett dolt budskap som i Jesajas profetia, att Jesus skulle komma från Nazaret, att Messias skulle komma från Nazaret.
tänker att jag ska översätta ordet tåg till engelska. Då ska jag kunna översätta det med train. Men jag skulle också kunna översätta det med march. Det här är också ett tåg. Eller jag skulle kunna översätta det med rop. Det där är också tåg. Antag nu att vi har två stycken översättare som ska översätta en text till engelska. Och i den texten förekommer ordet tåg. Om den ena får för sig att det handlar om järnvägar och den andra att det handlar om politik, så kommer de två berättelserna att bli fullständigt olika. Fast de gör i och för sig korrekta översättningar bägge två. Och precis så har jag gjort med översättningen av Bibelns första 8 verser. För alla orden som förekommer där så har jag tittat efter hur har det här ordet översatts på andra ställen i Bibeln. Vilka olika översättningsalternativ finns det? Och då kommer det fram en helt annan bild än den som våran bibelöversättning innehåller. På tre punkter så har jag avvikit från det här. Och det har varit där det har förekommit ord som uppenbarligen var avsedda, men som inte fanns i språket när Bibeln skrevs. Den som skrev Bibeln kunde inte gärna hitta på nya ord, för att det skulle ingen ha fattat vad det var. Utan då har det gjorts omskrivningar. Om vi går tillbaka till första versen. I begynnelsen skapade Gud himmel och jord. Redan där är en felöversättning. För att det ordet som är översatt med himmel, det står i pluralis. Så det skulle åtminstone ha stått himlar, himlarna och jorden. Och vad är himlarna och jorden? Jorden plus alla himlar, det är det vi kallar för universum idag. Så man skulle lika gärna kunna säga, i begynnelsen skapade Gud universum. Så här börjar Bibeln. Den hebreiska texten överst, och sen har jag skrivit hur det uttalas. Bereshit bara Elohim et hasamayim vaet haaretz. Och översättningen till svenska. Redan det första ordet innehåller information som vi inte har kunnat ha förrän de senaste 100 åren. Eller egentligen inte borde ha kunnat ha. Det är sammansatt av två stycken ord. Ett substantiv och en preposition. Ett verb och en preposition. Nej, substantiv. Start och prepositionen i. I hebreiskan så finns det två olika former av i. Den skiljer mellan i tidsmässigt. Alltså i den här timmen. Eller i rumsmässigt. I den här lokalen. Det är två olika ord i hebreiskan, men vi har samma ord i svenskan. Men här är det alltså fråga om tidens start. Så Bibeln talar om att Bibeln, alltså tiden, har haft en början. Att inte tiden sträcker sig hur långt som helst bakåt. Och det var en chock när det upptäcktes på 1930-talet. Alla fysiker hoppades och trodde att universum alltid har funnits. Eller har funnits i oändlig tid. Men så upptäckte man att universum startade för ungefär 13,7 miljarder år sedan. Alltså att det fanns en början. Det här hade en rabbin som heter Nachmanides kommit underfund med redan på 1200-talet.
genom att läsa i skapelseberättelsen. Han skrev att här är uppenbart att tiden har en början. Det betraktades förstås som nonsens ända till 1930-talet. Något annat intressant här är att Elohim, som är översatt med Gud, det är pluralis. Där finns alltså treenigheten med. Här har vi Gud, Fadern. Och vad som är särskilt intressant är att ordet Gud är pluralis. Men verbet bara, skapa, är singularis. Alltså en och flera i samma. Det där ordet ett går inte att översätta. Det har ingen motsvarighet i svenskan. Det är en objektpekare. Men de två bokstäverna, det är första och sista bokstaven i hebreiska alfabetet, begynnelsen och änden, Kristus, kanske. I nästa vers så finns anden med, så att alla de tre finns nämnda i Bibelns två första verser. Och översätter man nu det här med de alternativa översättningarna som jag har hittat, så blir det alltså: när tiden startade skapade treenig Gud ur ingenting universum. Big Bang. Hur kunde de veta det för flera tusen år sedan? Och läser man vidare så finner man: materien var kaos och tomhet. Obestämt var utseendet i djupet. Och Guds ande gjorde vätet livgivande. Där står i våran översättning: en gudsvind svepte fram över vattnet. Det ordet som är översatt med gudsvind, det är de flesta teologer överens om att det ska vara Guds ande. Hebreiskan har samma ord för ande och vind. Det ordet som är översatt med svävade, det kan också betyda ge liv. Och som jag visade under första passet idag, så har vätet, som är huvudkomponenten i universum, de egenskaperna som gör det möjligt för oss att finnas. Alltså vätet, livgivande. Och här är nummer två, där jag har avvikit från någon översättning som finns i Bibeln. 90% av alla atomer i universum är väteatomer. Men ämnet väte var inte känt när Bibeln skrevs. Det upptäcktes på 1700-talet. Om nu skapelsberättelsen har kommit till genom en uppenbarelse, och någon ville, den som skrev ner den, ville skriva att det handlade om väte, vad skulle han ta sig till? Ja, han skulle kunna skriva ordet väte, och det skulle ha varit obegripligt, och det skulle ha blivit rättat. Jag ska visa strax varför. När kemisterna upptäckte väte på 1700-talet, hur gjorde de då när de gav namn åt det? Jo, de tog namn, ett namn som passade ihop med dess egenskaper. Väte betyder ju ämnet som gör att det blir vått, det vätande ämnet. Eller om vi tittar på det engelska ordet, hydrogenium, betyder vattengöraren. Eller på franska, hydrogen, samma sak. Eller på tyska, Wasserstoff, vattenämnet.
Alla språken har vatten som utgångspunkt när de beskriver väte. Och det är likadant med hebreiskan. Det hebreiska ordet för vatten är i biblisk hebreiska MJM. Väte får man genom att lägga till ett N på slutet. MJMN. Antag nu att den som skrev skapelseberättelsen verkligen hade skrivit MJMN. Vad skulle ha hänt? Jo, det skulle inte ha dröjt länge innan någon såg att här är ett stavfel, vi måste rätta till det och strykit ännet. Så det är fullständigt naturligt att oberoende av hur det gick till, om Bibeln försöker beskriva väte så måste där stå ordet för vatten. Den första händelsen som finns beskriven i Bibeln efter skapelsen, det är att universum fylldes med ljus. Den första händelsen som vi kan spåra direkt genom att titta ut i rymden, det är när universum fylldes med ljus. Då var det ungefär 300 000 år gammalt. Nu ska vi se om jag hittar min tumstock som jag la här. Jag har vikt ut den här tumstocken så att den är ungefär 140 cm lång. Universum är ungefär 14 miljarder år gammalt. Om vi har universums början där, så lever vi här. Ytterst här sitter det ett litet metallbläck. Och på det finns det ett tunt skikt av oxid. När universum var ungefär så gammalt som tjockleken på det oxidskiktet, då fylldes universum med ljus. Och det ljuset har gett upphov till två stycken Nobelpris. Och den första händelsen Bibeln beskriver är att universum, att ljus ska bli till, eller ljus ska komma fram. Och här har jag inte gjort något annat än tagit alternativa översättningar till de orden som finns i hebreiskan, så som det har översatts på andra ställen. Och likadant här. Gud såg att ljuset var vackert och Gud bestämde att det är antingen ljus eller mörker. Här är något oerhört. Jag sa någon gång i förmiddags att våra observationer påverkar universum så att det tvingas att bestämma sig för sina egenskaper. Här står att Gud såg. När Gud observerade så tvingades ljus och mörker att vara två olika saker. Universum kunde inte vara både ljust och mörkt samtidigt. Det kunde vara ljust eller det kunde vara mörkt. Fram till dess att det blev en observation så kunde det vara både ljust och mörkt samtidigt. Här finns kvantfysiken beskriven. Kvantfysiken finns nämnd i Bibelns skapelseberättelse. Kanske. Än så länge så måste ni vara lite skeptiska mot det här. För att det här är ju bara ett tankeexperiment. Vem har sagt att det är riktigt att välja just den översättningen? Och det ska komma till så småningom. Det står att Gud kallade ljuset för dag. Mörkret kallade han för natt. Det var natt och det var dag. Det var den första tidsepoken. Det ordet som är översatt med det var den första dagen. Det ordet betyder också tidsepok av en obestämd längd. Jom heter det på hebreiska. Intressant är att Bibeln talar om att först är det mörkt, sen är det ljust. Det brukar teologer förklara med att i
det gamla Israel så räknade man dygnets början vid solnedgången. Så att dygnet började med natt och sen kom dag. Jag tror att det är tvärtom. För att det står i skapelseberättelsen att det var först natt och sen dag, så valde Israels folk att starta dygnet med natten. Jag frågar, vilket är orsak och vilket är verkan? Fortsatt. Bara använt ord, andra översättningar av samma ord som står. Och Gud sa det, det ska vara en expansion i vätet så att väten skiljs från väten med utrymmen emellan. Och väte, det är då avvikelsen. Men i övrigt, universums expansion finns nämnd i Bibeln. Vad som hände var att om vi öppnar en gastub så sprider gasen sig ut över hela utrymmet som är tillgängligt. Men ett stort gasmoln, det är instabilt mot att växa. Så att universum som ursprungligen var fyllt med en homogen gas, när det expanderade så kunde inte gasen hänga med. Och det beror på att i en gas så är det två krafter som verkar. Dels har man ett tryck inifrån från gasen som försöker få den att växa. Men sen har den tyngdkraften också, och tyngdkraften försöker dra ihop den. Och tittar man på hur de varierar med storleken på gasmolnet, så ser man att när universum växer, då sjunker gastrycket ut efter en sån här kurva. Gravitationen, alltså tyngdkraften, sjunker ut efter den här. Vid den punkten så har tyngdkraften blivit lika stor. Tyngdkraften drar ihop gasmolnet lika starkt som det inre trycket försöker expandera den. Och därför, när den har nått den punkten, så kan inte gasmolnet hänga med längre. Utan då uppstår det, då splittras det upp och så blir det tomrum emellan. Och Gud åstadkom en expansion som delar upp vätet i flera moln med stora avstånd emellan. Dessa stora avstånd skilde väten på en plats från väten långt därifrån. Det blev så. Allt detta, bortsett ifrån ordet väte istället för vatten, allt detta är översättningar av samma ord, men så som de är översatta på andra ställen i Bibeln. Och här är det tredje stället där jag har tagit ett ord som inte finns med bland de etablerade översättningarna. Och det är rymden. Gud kallar det stora utrymmet mellan det som blev galaxer. Kallade han för rymden. Där står himlen. Men det vårat ord för det som är mellan galaxerna, det är rymden. Och likadant, vårat ord för det som är mellan himlakropparna, det kallar vi för rymden. Så därför tycker jag det är viktigt att använda det ordet. Och det här var den andra tidsepoken. Efter att ljuset som fyllde universum hade lyst i några miljoner år, så slocknade det. Och så blev universum mörkt igen. Andra dygnet började med natt. Och sen tändes de första stjärnorna. Och så blev universum ljust igen. Universums andra dag. Och då är vi framme ungefär vid 1 centimeter i den här skalan. Där tändes de första stjärnorna. Sen pågick den andra dagen fram hit ungefär. Där började den tredje dagen. Och nu, de av er som kan Bibeln kanske protesterar för er själva nu. Eftersom de flesta tror att det står att
stjärnorna inte skapades förrän den fjärde dagen. Men så står det inte i Bibeln. Där står inte att stjärnorna skapades överhuvudtaget. Det ordet som översatt med skapa, det är det hebreiska bara. Men det som översatt i fjärde versen med ordet gjorde, det är ordet asa. Och det betyder också göra synligt. Stjärnorna fanns innan, men de var inte synliga. Och det kommer jag tillbaka till i nästa pass. Men nu nöjer vi oss med det här så länge. Nu har jag, tycker jag i alla fall, att jag har visat att det går, det är möjligt att översätta Bibeln så att den beskriver Big Bang och universums utveckling under de första miljarderna år. Men det säger inte att det är en riktig översättning. Så då, det här kanske man kan göra med vilken skapelsemyt som helst. Och i så fall är allt det jag har sagt nu nonsens. Så jag har tagit 28 skapelseberättelser från andra religioner. Från Europa, från Asien, från Australien, från Nordamerika, Sydamerika, från Oceanien, från stora och små folk. Undersök, kan man göra motsvarande sak med dem? Kan man få dem till att beskriva universums början? Det kan man inte. Jag ska visa ett par exempel. Och nu får jag avvika från det här och hoppa. Den som har lyckats bäst, och ni kan nog inte läsa det som står här, men jag ska läsa upp det. Den som har lyckats bäst är Wichita-folket i Oklahoma. Deras skapelseberättelse lyder så här. I begynnelsen fanns varken sol eller stjärnor eller något annat som vi känner idag. Under en lång tid var den enda mannen aldrig känd på jorden. Han skapade allting. När han skapade världen skapade han mark och vatten, men det var inte separerade och fortfarande var allt mörkt. Då skapade mannen aldrig känd på jorden en man som var känd som man med makten att bringa ljus och en kvinna vid namn Ljust lysande kvinna. Ljust lysande kvinna hade fått en majskolv och visste att det skulle vara livsmedel åt kommande generationer. Med lite god vilja kan man få det till att här finns fyra av de fakta som Bibeln har med. Och det är den som har lyckats allra bäst. Men man får ha lite fantasi för att se det. En som har misslyckats totalt, som inte har en enda siffra rätt, är den fornnordiska skapelseberättelsen som är så här. För länge, länge sedan fanns det ingenting. Bara ett väldigt öppet, tomt, oändligt gap som kallades Ginungagap. Det fanns två andra världar, en fylld med is och den andra med eld. I söder låg det glödande Muspelheim, i norr det bitande kalla Nifelheim. Mellan dessa områden låg Ginungagap. När de två världarna av is och eld möttes skapades det första livet, en jätte vid namn Ymer. Efter en tid skapades också ur isen en ko som hette Audhumbla. Kon fick föda genom att slicka salt från en sten. En dag syntes plötsligt en man i stenen. Det var en gud som hette Bure. Efter ett tag fick Bure en son som hette Bor. Ymer drack mjölken från kon Audhumbla som uppstått ur isen. När jätten Ymer låg och sov växte det fram en man och en kvinna ur hans ena armhåla. Och ur hans ben uppstod en son. Kvinnan som kom från Ymers armhåla hette Betsla. Och hon gifte sig med gudasonen Bor.
Bor, som var gud och Betslar, jätten, fick tillsammans barnen Oden, Vile och Ve. En dag blev Oden, Vile och Ve vreda för att jättarna förde sånt oväsen, så det dödade Ymer. Blodet rann från Ymer och alla jättar utom en. Han och hans familj överlevde. Oden, Vile och Ve lyfte Ymers kropp till Ginnungagaps mitt, där det skapade världen av honom. Jorden byggdes av hans kött, bergen av hans benknottor. Det var den fornnordiska skapelseberättelsen. Och där finns inte den som kan läsa in något Big Bang i den, kontakta gärna mig så ska se om jag tror på det. Nu ska vi gå tillbaka till var jag var. Om man då tittar på de här 28 skapelsemyterna så ser man att Bibeln är fullständigt unik. Den har 8 fakta som stämmer med Big Bang. Den som har lyckats bäst var den jag läste upp, Wichita-folket. Genomsnittet ligger här ungefär 1,5. Och det är 5 stycken som inte har fått ett enda rätt. Det här är ungefär vad man skulle kunna vänta sig slumpmässigt. Det här kan man inte vänta sig slumpmässigt. Så jag gjorde en statistisk analys på det här. Jag har valt ut 28 skapelseberättelser. Det finns mellan 100 och 200 som är mer eller mindre väl dokumenterade. Och jag har valt dem tämligen slumpmässigt, men vem har sagt att jag har råkat välja 28 representativa? Så då har jag låtit datorn generera ungefär 4,5 miljoner skapelseberättelser och så välja ut grupper av 28 ur dem och sett hur stor är sannolikheten att jag ska få Bibelns skapelseberättelse. Och den är inte överväldigande. En chans på 2,7 miljoner. Det betyder att med 99,99996% säkerhet kan vi säga att Bibeln har kommit till genom en uppenbarelse. Och detta bara i de 8 första verserna. Sen finns det 18 verser till och de ska komma till i nästa pass. Så redan här kan vi säga att ingen annan religion har något som tyder på att det är Guds ord. Ingen annan än Bibeln. Bibeln däremot måste rimligtvis ha kommit till på övernaturlig väg. Det måste vara en uppenbarelse av ett eller annat slag. Jag ska avsluta det här med ett bildspel med musik till. Ska se om jag hittar det. I den här musiken och i det här bildspelet så har jag försökt föreställa mig hur det var när universum inte fanns. Och med lite fantasi så kan man höra 3 röster
i musiken. Tre röster som säger till varandra kärlek, kärlek, kärlek. Vi testade ljudet för, jag vet inte om det funkar fortfarande. Teknik är alltid besvärligt när det gäller att spela små spratt, men vi gör ett försök. Ta en liten paus, kanske 15 minuter eller något.